alltså, det är just den här, så här galet ska det vara. Edtih, du behöver inte mig längre. Jag tror inte du behöver någon man. Well, play a game. My name is Jansson. And this game is about your survival. Oh yeah. What's up, man? Hey, come on, here. Oh, John. What the fuck? Head chef. No, I'm the head chef. Det borde ska bak. Det borde. Inte den. Hårlinjen liksom får en cent uppåt i dagen och blir grått. Sakta, sakta. Jag är inte producent just nu för att jag blir så vansinnigt arg alltid när jag är producent. Jag har kommit fram till att jag vill inte vara producent mera. Okej, så där roligt kommer den aldrig mer att bli. Bra! Hur länge Stopp! Sami, detta musik är slut! Världens sämsta replik. Alltså, vad är det för amatör som har skrivit det här? Edtih Södergran kommer att fråga efter pengar snart. Bra! Så här.